Hej, välkomna ut igen tillbaka till Lappland. Jag och på väg in i, återigen en gång, på väg in i Europas sista vildmark, in i Sarek. Jag kom till Ritsem vid 6-tiden och gick av i en bit då ifrån Akkastugorna vid strax före 7 här gick jag av båten. Och ska gå bara en liten bit idag, jag tänkte, och sen leta lägerplats och sen imorgon ger jag mig in i parken. Ja, försöka hitta en plats här. Här kommer ingen höra mig snarka i alla fall. Ja, men så då. Välkomna till kanten av Stora Sjöfallets nationalpark är det faktiskt ikväll. Men jag är på väg mot Sarek. Jag går in i Sareks nationalpark imorgon. Nu är klockan 28. Så att solen gick ner precis. Det kryper på lite svalare. Myggen försvann i och för sig. Får plocka fram lite mer kläder. Och framförallt få ihop lite käk, tror jag. Hög tid för käk och förstärkningsplagg, det tror jag är grejen. Och arbetsnamnet på den här turen har varit det snälla Sarek. Nu är det väl kanske lite dumt att jinxa och ta ut för mycket sånt i förskott. Man vet ju aldrig vad Sarek kan bjuda på i form av utmaningar och äventyr. Men jag ska gå i norra delen då, ska jag gå in. Och sen ska jag gå Rotesväge. Då ska jag gå förbi en sjö på B med turkost vatten och snedda ner mot Salto. Så att, lite kortare än vad jag brukar gå. Jag tror inte, peppar att det är några större vad sådär. Så att, däremot tänkte jag eventuellt om vädret är med kryddaren med någon topptur och sådär. Det är lite en av anledningarna till att jag går lite kortare. Att det ska finnas utrymme för sånt. Så att då kan man ju lägga på lite sådana saker. Ikväll i alla fall, läger här, foten av Akka, Lapplands drottning, Sveriges högsta berg mätt från botten till toppen. Det tänkte jag nog inte ge mig på att klättra den här gången. Det spar jag, men kanske något berg med, om vädret är okej, med utsikt över det. Vi får se, det finns alltid mycket spännande att se. Det är lite som, vad sa den här greken, man går aldrig ner i samma flod 2 gånger, man går aldrig in i, tror jag, samma Sarek 2 gånger heller, så att även om jag nu faktiskt, jag har försökt variera mig, men jag tror att även om vandra Rotesväge en gång till kommer det att bli himla fint. Se vad det blir för käk idag då. Bolognese eller medelhavspasta med kyckling. Ja, det är ju en favorit, va. Den tar vi så. Polisen. Jag vet inte om det hörs, men jag är lite förkyld också. Det brukar inte vara när jag vandrar här. Men som de säger, i Sarek kan ingen ha det i snörvlan. Det är bara att bita ihop. Filmar man kan ju för sig folk höra en snörvla. Ja. Det är som det är med det. Jag är glad att vara här. Köket är effektivt alltså. Jag fortsätter att plocka fram min
gamla trotjänare Primus heter det Light Plus heter det. När jag ska till Sarek. Jag tycker det är himla fin avvägning mellan vikt och funktion. Ja, även i år då så har jag packat om maten i såna här förslutningsbara påsar. Man kan hälla kokande vatten direkt, det är lite sladdigare men det blir väldigt mycket mindre när man packar. Packvolymen vinner rätt mycket på det. Då får man lite jobb, lite meck. Kan inte spara dem lika länge om man inte äter upp dem. Och jag sätter och skriver på också hur mycket vatten och hur länge och sådär vad det är för någonting. Men vill man få ner volymen i ryggsäcken om man har släpat för mycket andra grejer eller sådär så tycker jag att det funkar väldigt bra. 10 minuter. Sen blir det pasta. En magisk plats där som jag sitter på verkligen. Den här lilla sidoforsen till Vuojoedno heter den, va? Så att det här är en liten sidofåra. Strömfåra kanske inte. Jättefin. Och med fantastisk utsikt över mot Akkaren. Glaciären som ligger där mellan tre av bergets toppar. Otroligt fint. Så, äntligen. Är maten klar? Ska vara på ett ungefär. Medelhavspasta. Det här blir kanon. Nu ska jag försöka göra en grej. Nu fick jag skäll igen för att jag pratar och äter samtidigt. Jag vet ju att man inte ska göra det. Jag har gått på en förstklass i kommunal svensk förskola i Märsta. Tallholma. Jättefin. Där lärde man ju sig sånt så att inte prata med mat i munnen. Men det är bara att när jag ska filma och hinna göra saker och ha lite bråttom och vill ändå berätta och sådär så glömmer man bort sånt. Jättegott. Riktigt nice. Ja, fin morgon. Gott kaffe. Härlig inramning. Idag ska jag försöka ta mig in i Rotensvagge. Och för att spicea till det lite så ska jag snedda in. Tidigare har jag gått ner till treparksmötet. Nästan Kisui-stugan och så har jag fått en ås in. Men här ska jag, idag tänkte jag snedda över en platå som finns i kanten av Akka. Klockan är strax efter 8. På pappret har jag nog sovit nästan 8 timmar men vaknar rätt mycket. Ja, då vilat vi. Så hälsosamt och stärkande i fjällen. Bytte tältstängerna till från 9 mm till 10 mm kan man göra med vissa Hilleberg-tält. De är lite mer tåliga. De är inte mer 100 gram mer totalt, men känns stadigare. Hoppas att det blir lite väder i alla fall. Känna på hur det blir.
Stora Sjöfallets nationalpark. Här är gränsfloden. On the road again. Jag rullar på här längs Paddelanta-leden. Så jag går någon kilometer till. Och sen när det kastar sig en bäck ner från... den kommer från glaciären uppe på Akka. Den grenar upp sig och det är en liten bro här. Så man håller ögonen öppna. För där kommer det då en stig ner från terrassen på sidan av Akka. Jag ska försöka ta... Jag gick över lite blötare passage där. Sen blev stigen riktigt vältrampad och fin igen faktiskt. Jag trodde ett tag att den hade försvunnit, men det var jag som gick på fel ställe. Så att här var det inga problem att orientera sig. Famous last words i Sarek. Plötsligt märker man att det är en ren stig och att man är åt fanders. Men ja, det här känns som rätt. För jag ska upp på en platå här. Det var några 100 höjdmeter så här på kartan. Men sen ska det fin utsikt. Så det var häftigt att det kommer närmare och närmare Akka nu. Nu får man ta tjuren i hornen och försöka klättra upp där en bit på berget. It's not this day. Men häftigt. Uppförsbacke. Nästan att man ska plocka fram stavar faktiskt. Det ser ut att vara en norsk backe. Så här backe som bara går rakt upp utan några förmildrande serpentiner. Hopp. Trevligt. Nyttigt för benen. Oj, oj. Det var faktiskt snällare än vad jag trodde. Det var brant men det är ganska kort. Och sen utsikt. Ja, det blir lite mer stigning, klättring innan jag går ner i dalen på kanten av Kisuri. Blir det väl. Land med båten Annojalme, gick över, bodde vid bron och började klättra in. Kommer in i kanten av Kisuri. Där blir det vad medelsvårt till svårt. Strax efter den förfallna kåtan som ligger på andra sidan. Där har jag varit kollat läget. Ja, jag går upp och ner. T-shirtvandring i morse och nu lite frusen efter att ha suttit stilla och käkat lunch. Åt lax. Gott. Fick för mig att det skulle vara en jättebra idé att sitta på en liten klippavsats med jättefin utsikt över en liten sjö över hela panoramat här. Och det var väldigt fint, men också lite blåsigt. Så att, men då torkar ju för strumporna väldigt bra så att ja, det finns upp- och nersidor med det mesta. Nu på språng igen i alla fall. Jag har kanske en 5-6 kilometer kvar till Vad som sen tar oss in i. Vi bör väl passera in i Sarek i alla fall några kilometer. Just nu det här är fortfarande
Stora Sjöfallets nationalpark fortfarande i skuggan av Akka. Se Nijak. Bara här de framför. Som lite i blickfånget så. En liten vaktpost när man går in i Rotesvagga. Det tonar upp sig. Fin fjällhed nu. Vissa passager här var lite stenigt och lite vida, men nu rullar det på. Jättefin fjällhed. I och med det här vadet så är jag faktiskt också inne i Sarek. Gränsen går så längs ån här, så att ja, välkommen till Sarek. Trevligt. Vi är djupare in i nationalparken. Hoppa mellan. Ups. Ja, fulare ställen har man gått på. En mäktig vägg som leder ut så här. Åt alla håll också. Men inte minst framåt. Jaha. Sitter här nedanför Nijak. Inne i Rotesvagga. Klassisk dal, Sarek. Fantastisk bergsvägg. Verkligen, med Sarek-Tjocko-massivet och Nijak bakom och så Allak i ryggen och sen vad man nu har framför sig här. Men nu sitter jag här på min lilla kulle omgiven av vatten. Det är lite Vattnadalkänsla. Och sitter och funderar på vad jag ska göra imorgon. Det beror lite på vädret. Men kanske att jag knatar en bit upp mot Nijak och ser om det känns rimligt att ta sig till toppen, eller om man i alla fall kan få lite bättre utsikt om man går upp en bit. Det är nog plan A i alla fall. Plan B ska jag fundera ut alldeles strax. Nu ska jag först äta. Och då kan jag ju inte prata. Så att, ja, to be continued. Mm. Ja, till morgon. Ändå. Lite kallare. Lite gråare. Inget till dig. Bra sikt. Så mycket att gnälla på. Härligt. Lite kaffe på det.
Ja, jag är på väg upp för sidan av Nyack. Känna lite på första biten i alla fall. Det var en bra natt, mycket bättre än igår. Förkylningsmässigt bland annat, men lite svalare, men inga problem. Mindre mygg också, myggfritt. Däremot hur det är med orken. Tänkte, å ena sidan är jag lite förkyld och dagen, inte det bästa när man ska för att klättra i berg kanske, men å andra sidan då gick jag med stor packning, 20 kilo på ryggen har jag nog ändå med alla grejer, så att nu har jag packat om och har bara lite förstärkningskläder och ja, vatten och lite snacks med mig. Så att jag går upp första biten och känner hur det känns att se sen. Tänker mig att det blir ett fin utsikt även bara en bit upp på sidan här. Även om man inte tar sig hela vägen. Vi får se hur det går. Den här klättringen beskrivs som krävande men okomplicerad och sånt där. Man blir trött och att det är ensidigt i rasmassorna, men att det inte är några problem. I mina otränade ögon ser det lite brant ut, men det blir ofta mindre brant när man kommer närmare. Så att det går en liten bit till att titta. Det är mer scrambling än promenad upp för nu. Även fast det för den erfarenhet lättare säkert inte är några problem för enkel försäkringstjänsteman. Så är det både ansträngande och lite utmanande. Faktiskt. Fyra timmar ska vi ta en skärbocken upp och ner. Det kommer det nog inte riktigt ta för mig. Känns som just nu. Så jag är halvvägs på 1:45. Men ja. Kämpa på. Se hur högt jag kommer. Ständig disclaimer. Nu är målet förstås att ta sig upp. Jag försöker bara slänga in det där då och då att man kan vända om det känns för besvärligt eller för tungt. Jag tar en höjdkurva i taget. Och här var det ju. Här sätter ju saker i perspektiv. När man får gå snädda upp på lite fjällhed. Det är ju fint i alla fall. Han är 100 meter över. Så jag ska börja klättra lite mer ordentligt. Och så sista riktigt bra, eller riktigt, allt är relativt, men med mina mått mätt riktigt brant push på toppen. Om man inte går på kanten så är det lite snällare ut. Ja, svårt att säga från marken. Ja, jag hör att det lät en liten bit bort på kanten här. Det pålade. Man kan vara så förargligt ibland när man är uppe på ett berg. Man kan påla men djupt ner så man inte kan komma åt det. Men här, kolla. Perfekt. Annars får man hushålla på vatten. Det är okej, men det är lite jobbigt när man anstränger sig så här pass mycket. Visst det gott kallt. Det är ett otroligt panorama verkligen. Vädret blev så här fint. Jag hade fel när jag anklagade det. Där är Kisuri. Det där är Kutjar. Ja, tur att jag orkade mig upp. Och att jag kom förbi första
scrambling-stället. Nu är vi något sånt ställe. Kvar ungefär 500 meter till toppen tror jag. Toppen som är 1900 någonting. Den är 1922 meter och inget annat. Det är lite mycket ting här. Sista 100 meter är lite besvärligt med snöfälten, hjälper inte riktigt. Det är så lite. Det är mest att man inte ser om det är gropar. Ja, det är inte mycket kvar. Max 200 meter. Ja, det kan inte vara långt kvar. Känns som att det är långt kvar. Det var ett snöfält här som funkar. Peppa. Gå på. Jag drog in mål tyvärr. Hoppas att få lite målfritt där uppe. Man får se. Nu lär jag ta mig upp i alla fall, hoppas jag. En liten push kvar, men jag tror att jag ser toppen bland målen. Se om jag går ända upp eller om jag ska ta mig koll på oss. 17 också. Tappar mitt panorama. Ja. Jag tror att jag är på toppen. Nu ish. Ja, verkligen. Bara tittar upp ur målen. Inget panorama just nu. Det är Sarek-Tjocko. Eller bara där omkring. Jag ser man något på andra sidan och ska akta sig för stupet. Det står det i Anders Sarek-boken. I was lost in the woods, on the dust, and the fairies found me. And they led the way, they cleared the way to my home. All the hurt, all the pain under the skin, I had fainted. Sådär då, toppen av Nyack. Och en klättring på ungefär 1050 meter. Börjar säga 1922 meter över havet. Det ska vara spektakulärt fin utsikt åt egentligen alla håll. Har berömts av tidigare upptäckare av Sarek. Sikten mot Akka och stupet bort mot Akkaja och det här. Och sen utsikten in mot Sarek-Tjocko-massivet. Ja, dubbla topprösen. Det kan vara bra om något tar slut. Här bort kommer ju Kantberget fram och svarta spätten kanske. Sen kommer ju Sarek-Tjocko. Enorm glaciär. Ska man se något här borta? Oj, ja. Jag fortsätter liksom. Kan borta, just det. Jag tror att den snitsiga alpinisten kan fortsätta kammen där bortåt. Oj, där. Säkert ingen fara för den som har utrustning och kunskap, men jag tänker inte. Jag gör det. Det är idag i alla fall. Deltat. Jag undrar inte min lilla holme där ute i deltat. Ja, det var fint att komma upp. Och några glimtar av de berömda utsikterna. Jag har hängt en timme här så att känner jag att det börjar bli dags att packa ihop sig och leta sig neråt. Det är en liten tur ner. Det är lätt att glömma bort om man kommer till en sån här fin platå och man står och kan springa runt. Men
fin färd neråt, men det kom det som ett lock av tydligt mörkare moln av sig. Jag tänkte jag skulle vilja ner en bit innan de kommer, så att några molnen har förstört sikten, men om det var nya kommer in så kommer man ha svårt att orientera. Det underlättar när man ska gå fram och tillbaka mellan lite rasbranter och lite annat. Man ska ta sig ner att man har lite överblick så att man kan planera en bit i förväg. Stenar som börjar, som sitter löst. Det är rätt många som gör, med sådana som kan börja glida. Dumt! Och det finns på änget att använda stavar. Gör det. 2 stavar. Jättebra om man har. Så, nere i Njakvagge. Dalen mellan Njak och Kantberget. Ja, då har jag väl i princip klarat det. 1 kilometer ner, men nu är det slut på de ordentliga blocken och annat. Jag vet att den här klättringen enligt litteraturen räknas som lätt, och det är den säkert för luttrade alpinister, men slutet på den tycker jag, nu är det en helikopter här inne, det ska inte vara. Nu är det någon som har problem. Tycker de framför mig och kolla. Polis. Nu pratar med mig. Ja, de landade faktiskt och killen hoppade ur där. Frågade vad jag hette. Tänkte de hade gjort något fuffens, men nej, de letade efter en person som inte hade hört av sig. Men jag hade inte sett någon som matchade den beskrivningen tyvärr, så att jag håller tummarna för att jag kommer tillbaka. Och där. Ja, men sådär. Tillbaka i Basecamp. Jag har ätit lite viltgryta. Gjort lite kaffe. Jättekul att komma upp på Njak. Det är lite skräckblandad förtjusning att ge sig upp på berg här. Det är mitt andra berg i Sarek. Jag vet att litteraturen säger att det är en lätt bestigning, och så är det alldeles säkert jämfört med många andra. Jag ska bara säga det att det är inte lätt i jämförelse med säg Kebnekaise eller Hellax eller sådana, när det finns mer redan trampade stigar och så vidare. Det är lite en annan grej att gå upp för rasmassorna och välja väg själv och sådär. Så att det ska man väl kanske ha med sig om man är nybörjare som jag är på det här med bergsbestigning. Men samtidigt, jag har gått förbi här förut och känt att det vore kul att gå upp denna gång. Så det var kul att få komma upp. Det var Svante Lundgren som skriver att Njak står ensamt som en Sarktraktens nordligaste utpost på fjällslätten. Bland annat då för att det bjuder bästa utsikten mot Akka, men man kan också se
alla 2000 meters, alla 4 2000 meters topparna i Sarktoppmassivet och sådär. Det är unikt som utsiktsberg har det sagt, som det ligger högt och fritt. Så att, ja, men det var kul att få se. Nu hade det kunnat varit en helt rimlig grej att stanna här i natt faktiskt. Jag hade nog inte gått med 11 000 steg in i klockan. Men jag har en plan. Det finns en turkos sjö i alla fall. Den skulle jag i den bästa världen vilja bo i. Men det är lite långt. Och hinna dit tror jag. Mitt tempo, mina krafter. Imorgon härifrån. Jag skulle känna mig, i alla fall då måste jag gå upp så tidigt. Eller stå på så sent. Förta lite syftet. Satt, om jag går 5 kilometer i alla fall. Det blir lite rimligare då. 5-6 kilometer. 5 kilometer är vadet över det klassiska vadstället över Smilakrocka. Innan den blir i princip ovadbart. Så att lägga mig slagläge där kanske. Jättefin kväll och ströva ner genom Rotesvägar. Nästan vindstilla och det är alldeles tyst. Och ett par korpar precis som gav sig iväg bort mot glaciärerna som hänger ner här. Skränar lite. Några sjöfåglar på sjön borta. Rotesjaur. Annars är det glaciärtungor och snöklädda toppar. Och en dryg kilometer kvar till valplatsen. Får se om det blir övernattning på den här sidan eller på den andra. Det kan ju vara skönt att ha det gjort imorgon också samtidigt. Skönt att få upp läget innan det blir allt för sent. Klockan borde vara nära sig 7:30 nu tror jag. 28 till och med. Ja, så att vi får se. Jag tar mig över. Och sen tror jag att jag tar lägerplatsen. Nu känns det i benen att man varit uppåt 1900 meters berg. Ja, vadet var ju faktiskt helt oproblematiskt. Lite kallt om tårna. Det är ju så med glaciär som precis har smält. Is som precis har smält. Men jag har gått på lite här i mina Crocs. Nu har jag faktiskt kommit de 6 kilometerna som jag hade tänkt. Och solen har gått ner. Det var härliga färger både på bergen framför och bergen bakom. Så att jag känner mig helt nöjd med att sätta upp tältet. Då kom vi till en passage här med träsk. Rotesvägar är ju känt för att det finns fina tältplatser överallt. Men jag vill ju inte klafs bo i träsk. Så att jag får väl knata en liten bit till då, eller börja leta lite högre upp kanske. Lite tvätt. How many debates to earn some tailwind? Years pass, I'm still the same. What will it take? Why the way? Up and down, I'm losing ground. Pretend to tell me what to believe. I ain't got a sweet tooth for lying.
Ja, men då har jag fixat vatten. Fått upp tältet. Nu faller mörkret och kylan ganska snabbt här, så att nu är det nog visa in i tältet. Så att i brist på eld så kryper jag nog in och ökar. Kanske lagar lite mat. Fast klockan är verkligen 29. Ja, så sent som fel. För tidigare var det. Så att på gott. Ganska tjock för att vara köttsoppa, det är bra. Annars hade det blivit lite kladdigt här. De tar små skedar i alla fall. Det är bra för då kan jag prata. Morgon. Solen skiner. Det låter svagt. Det var en ganska varm natt, men rejält med regn. Men det ser ju väldigt fint ut. Ja. En dag med fjällpropaganda. Ja, jag sitter här. Fikar igång morgonen och sitter med karta och min vältummade guidebok och går igenom dagen lite grann. Jag har ungefär 8 kilometer kvar ner genom vackra Rotesvagge till Skarja, till Mickastugan, alltså den enda nödstugan i Sarek. Det finns, bra att veta, nödtelefon, även dass. Och en bro strategiskt utplacerad för vandrare som vill välja sida av Smilatjock. Så att den gräver ner en canyon där. Och den ska jag nyttja sen och gå över. Och då tar jag vägen som tror jag för de flesta leder ner till Rapadalen. Men där ska jag efter några kilometer ta av först egentligen rakt ost och sen nordost. Och mitt mål där, en plats jag aldrig har varit på men som jag har tjusats av, det är 3 sjöar. En stor ska vara turkosfärg, Bjärkjaure. Bjärkjaure är speciellt färgrik. Och läget mellan branta berg gör den till en av Sveriges mest fascinerande vattendrag. Så att, ja ni förstår ju. Den vill man ju se någon gång. Så dit ska jag gå och i den bästa världen hinner jag dit. Och då står det här att du kan hitta tältplatser med utsikt över ett av Sveriges häftigaste berg. Bjärikbakte. Det är ju någonting som lockar på mig naturligtvis. Ska vi se var de ligger någonstans. Risk för att de ligger på den sidan av sjön jag inte tänkte gå. För sen tänkte jag gå ska vi säga, bakvägen mot Saltolukt. Men det tar vi lite senare. Idag är det målet. Ungefär 17-18 kilometer. Caught behind Venetian blinds, out of reach for the city lights. This ain't where I belong. Hey, look at me, man, what I've become. I've been running east, looking for. Ja, riktigt behaglig septembervandring ner genom Rotesvagge med en Smilatjock som följeslagare nere i dalgången. Turkosblå glaciärälven. Vissa partier är lite stenigt och vissa är lite sankt och då ser man inte alltid
stigen så bra, men däremellan är det en stig som är väldigt lätt och behaglig att följa. Klockan närmar sig 11. Ta lunch ganska snart. Don't look before you leave. What you give, you get to keep. So long, farewell, bye-bye. Let's have a toast for those lost old lives. And my crooked little heart that seems so rebellious is falling apart right now. Skönt med en liten paus. Lång rast. Fick torka strumporna lite och käka och dricka en kopp kaffe. Blev bolognese. Smakade bra. Som jag brukar säga, det är lite mycket i de här påsarna nästan. Men bra med energi i alla fall. Nu rullar vi på igen. Knappt 2 kilometer ner till Skarja. Och raststugan. Jag ska bara ånga förbi där. Vidare. Nya Järvet. Kul att se Rapaälven. Ja, nu ser jag stugan här borta. Här är ju lite av Sareks centrum, ska jag säga, knutpunkt. Man kan välja dal. Man kommer från Rotesvagge. Man kan svänga in i Algavagge. Kan gå till Gopelvagge också. Sen vidare till Rapadal naturligtvis. Och den här vägen jag ska gå mot de turkosa sjöarna. Så att, ja, det är en knutpunkt. Just den här bron också gör att det är enkelt att byta sida eller dal här. Nu är det faktiskt ingen här, så nu kan jag titta in i stugan och kolla läget. Här var det varmt. Här är en polislåda. Hjälptelefoner kanske. Här. Kort raster. Ja, på vintern förstår jag. Eller typ åskväder. Nej, nu. Så här. Lite gasflaskor också. Ja. Nej, jag tror att jag går vidare som sagt. Ja, det är propagandavandring här ner från Skarja bort mot Rapadalshållet. En lätt ljummen vind. Känns som att det är i alla fall 17-18 grader, så att det är riktigt varmt i solen. Och lite höstfärg också i det blåbärs- eller lingonriset. Ja, riset här i alla fall. Det är väl enda jag kan klaga på att fjällbjörken känns inte så höstig än. Kan det vara så här års? Det är väldigt fint också. Ja, man kan tatuera. Eller med allt kan jag säga. Det här vädret är ju på många sätt fantastiskt att få vandra i. Ja, jag hade för mig att det inte var någon vad idag, men kom jag till någonting som det var lite, kände jag, vadvarning på. Det räknas kanske som ett hopp bara. Det ser alltid ut på håll som att man kan hoppa. Då går man fram och så närkar de inte där. Men det går en stig ner här. Så att det borde tyda på att det går att ta sig över. Famous last words. Rejäla vattenmassor, men det ser väldigt kort ut. Här går.
Ja. Här får det bli. Fantastisk utsikt över. Nu. Så börjar man såklart med att skicka satellitmeddelande hem. Skicka förinställt. Jag slår läge för natten här. Sen så får de det och en GPS-position. Och så är de lugna och jag vet att någon vet var jag är någonstans. Säkerhetstipp från coachen. Ja, nej men slå upp ett tält på det här och hämta vatten. Fått upp tältet. Hämtat rejält med vatten så att jag inte ska behöva sticka ut på några fler äventyr jag inte vill. Och klockan är 7:30. Dags att laga lite käk känner jag. Maten så klockan har ringt. Jag kan inte göra det före solnedgången också. Då brukar det bli kallt och mörkt. Ja, häftigt berg. Häftig sjö. Lite slut som artist. Men jag kommer igen. Lite mat. Så kör vi igen. Middag ändå va? Biffgryta. Salta lite. Jag tror det går en del salt. Inte minst idag. Det var en himla varm dag. Lite oväntat. Ändå. 1 september. Men jag får se vad som händer med vädret. Jag har inte kollat någon prognos på ett par dagar. Jag glömde när jag var uppe på Nyak. Jag ringde hem lite snabbt och sen tog jag några bilder så skulle jag ner igen. Det var fruktansvärt gott. Väldigt, väldigt gott. Ja. Sitter jag här vid mina drömmars sjö. Sjö i världsklass. Och det var så ett av de mest fascinerande vattendragen i Sverige, var det? Så att, kul att vara här. Jag ska äta. Och sen kanske krypa ner i sovsäcken och njuta lite från den. Och den fina omgivningarna. Det nu, minst nu, sista ljuset där. Kan det bli härliga färger och grejer. Imorgon ska vi vidare mot Guckesvagge blir det ju. Gå över bron som finns där tror jag. Tror det blir imorgon. Ja, den dagen, den sorgen. Samlar tankarna lite senare med pannlapp och bok. Och planering. Så återkommer jag i ärendet. Nu ska jag njuta av den här kvällen så länge. Riktigt, riktigt fint. 29 099 steg. Med en topptur i bagaget vill jag påminna. Skönt att få sträcka ut benen lite. Men ändå njuta av neons färger. Nu tog sommaren idag. Jag hade klockan på
först 8. Jag såg det också som morgon så såg jag till 9. Det regnade. Och är ganska mör. Och lite förkyld. Så att, men nu så. Nu kickar jag igång det här dagen. Nu har jag blivit hungrig. Så att lite korv och lite kaffe. Sen blir det bra. Då slutar regna också. Det är perfekt. Ja, det kostar på att gå i fjällen. Det var några fall där under bergsklättring eller halvfall, skrap, rullande stenar och annat. Skönt att det gick bra. Vädret är lite inconclusive idag, va? Det är regntunga skyar runt omkring, men så kommer en solglimt genom molnen. Och då ser man ju, då får ju sjön verkligen det här turkosa skimret. Väldigt, väldigt fint. Jag är så gott som, man kan inte tro det här, men jag är så gott som klar att ge mig av. Jag har mina påsar packade. Jag vet inte om jag hörs i vinden, jag testar. Jag har packat alla påsar, jag ska bara slänga ner allt i väskan och riva tältet. Ja, då närmar jag mig slutet av min vackra turkosa sjö, Birkijaur. Då ser jag faktiskt, jag är rätt säker på, Slugga i horisonten här. Slugga är pyramidformade berget som ligger i kanten av Pitsjaur, som är sjön som man kan dagsutflykter dit från Saltarukten. Så jag ska passera över berget här till höger om det, eller söder om det blir det. Så att, ja, då vet jag vad jag ska i alla fall. Jag ser också, det är väder som drar ihop sig. Ja, vi går vidare. Renarna går här och betar nere vid klippan. Det är lite som någon skrev som det här, som gaseller på savann. Särskilt den här höga klippan. Sådär. Lilla västerklippa. En fantomenklippa. Coolt gömställe på toppen. Det skulle jag ha. Där uppe. Ja, nästa gång kanske. Ja, det är lite ombytligt vädret. Och så gör det lite skillnad om man är på marsch eller om man sitter stilla också, såklart. Fin vandring. Nu ska det bli gott med lite indisk kycklingstuvning vid toppen. Och sen är det ungefär 5 kilometer kvar till bron då. I ena änden av Kokesvagge. Och sen kommer nog lite mer otrampad bit. Jag läser baklänges i boken. När man läser om den som en väg in så står det att det beskrivs det som att det blir besvärligare och besvärligare när man går genom ett pass där. Så att det är på gott och ont. Men först ska jag gå på slätten lite grann och sen upp genom ett pass. Och då ska det vara lite stenigt och bökigt i början. Curry.
Jaha, nu närmar jag mig här berget Vornosvars. Eller något sånt där. Måste jag välja här. Jag ska ta en lite längre tur. När jag går skrå runt på sidan eller om jag går igenom ett litet pass. Men ja, ingen minns en fegis. Passet ser kul ut. Det är inte mer än 100 höjdmeter härifrån tror jag. Kanske bara 50. Det är oklart var kurvan gick så att... jag skråar uppåt också. Snaddar upp för det här. Det blir fint. Genom passet då. Det var ju inte så kämpigt. Och väl värt ser jag här sina höjdmetrar. Jätteläcker utsikt när man kommer fram här. Här breder slätten och sjöarna ut sig och sen Slugga och dess kompisberg i fonden. Riktigt fräsigt. Jättefint. Här fanns det någon liten renstig ner också. Det här var ju toppen. The sound of music. Nu har vi korsat Guckesvagge va? På tvären. På bredden menar jag i alla fall. Så att kommer vi till den här strategiskt placerade bron. Det finns till mest för rennäringen tror jag. Som också är bra om man vill söka sig ut mot Saltelukta eller Sorva. Dammen är en annan entréppunkt som jag tror man når här. Jag ska söka mig mot Saltohållet. Jag känner mig fortsatt jagad av riktigt mörka moln från centrala Sarek. Och de möts upp av moln från Saltelukta-hållet. Där så att upp mot Akkahållet ser det lite finare ut. Men det ska inte jag. Och det blåser in från centrala Sarek. Jag tänker att vi springer på några kilometer. Jag har tagit sikte på att la en kurs på en plats när det ändå ska finnas vad som ser ut som något bäckliknande. Annars får jag koka vatten och filtrera vatten. Det finns ju små gölar och sjöar där det regnar samlingar. Men nu verkar det som att jag ger mig ut den här stenöknen igen också. Då var det där med att hitta tältplats. Spännande! Nej, vi kör på. Men annars så börjar jag kompromissa om det inte är bra där när jag sett ut på kartan. 1,5 kilometer. Vägen vinner. Det blir bra. Vacker slugga view och det pålar lite här någonstans i närheten. Jag får rinnande vatten också. Och regnet har inte kommit här. Det kommer, den småduggat lite. Ja, jag får upp saltet nu så att det inte överraskar mig. Not as good as I once was. I got a few years old now. Ja, som det heter.
Ja. Får man möjligheten så vill man ju gärna ha en liten lägereld i alla fall någon dag på turen. Här fanns det ju bränsle. I Axel Hambergs lilla röda, som den kallas, guidebok till, ganska gamla guidebok till Sarek, där finns det faktiskt angivet om tillgången på bränsle i de olika dalarna. Så hur går det här? Det duggar lite, men jag hittade bra tunna. Det blir ju lite av en kaffeeld. Man får ju förstås inte bryta stora utan bara så att man hittar på marken. Ja, det var fint. Inte knotten. Ja, skymningen sänker sig här över. Jag vet inte vad den heter. Jag får ta reda på om den har något namn. Den här slätten. Det är lite taskigt om den bara är liksom ett mellanrum mellan slugga massivet där och äppa, kuckesvagge. Det kanske har ett namn. Jag får kolla upp det. Det blev en jättefin kväll. Jag har hängt mycket vid elden. Torkat lite saker i alla fall. Siskenstrumporna som har badat. Man får vara liksom är lite försiktig också så inte elda upp saker. Det är jag ganska bra på annars. Försöker ändå undvika det. Kan man grilla sulor? Jag gillar ju lundagskängor men sulorna måste ju vara impregnerade mot att torka. När de väl har blivit blöta så ända till sovsäcken gör det liksom ingen skillnad känns som. Annars är det typ som coachen säkert sagt men just torka mindre plagg i sovsäcken är ju väldigt effektivt. Skymningen sänker sig, jag ska nog låta det brinna ut och sen så är det dags att krypa till kojs för den sista heldagen på den här turen. Vi lägger oss i bra slagläge för att sen kunna defilera in till Salto. Äta något gott, dricka något gott. Ha det trevligt. Det är en väldigt fin fjällstation. Ja, det har regnat lite på morgonen. Jag tar lite lugnt och återhämtar lite. Så går lite kortare idag. Bara genom moränen och över berget. Det är en mil ungefär tror jag. Och kommer jag upp på Sluttninge där så tror jag inte att det är så bökigt. Här nere kommer det inte gå så fort. Det är morän. Men lite lugnare idag. Startar just för att och förväntar mig mer regn. Så att jag tänkte faktiskt att jag äter tidig lunch. Och sen packar ihop allting in i tält. Sen ger jag mig. Det är överdrivet att äta ute varje dag.
att ja, när det piskar på här så då är det lite, man får man sitta och hålla i lite. Men det är lagom vind. Det funkar bra att laga in det. Man får plats med sina kängor också. Och lite annat. Och så visste sitt eget bästa. Han satte sig igen och sa på vårt språk. Caught behind Venetian blinds, had to reach for the city lights. This ain't where I belong. Hey, look at me, man, what I've become. I've been running east, looking for sunset. Nu är jag på marsch över stenfältet här. Bitarna är ju hyfsat lättgånget med lite hed och lite småsten och så är det blockterräng. Inte så mycket kärr än så länge, men det var lite torrare. Och sjöar finns det lite här också. Jag tror att det är 2-3 kilometer genom det här tills det börjar komma på sluttningen. Berget som ska passera. Det blir trevligt. Lite lätta regnskurar. Ett behaglig temperatur. Jag har regnbyxor på idag. Och en jacka. En del sten kvar. Slätt. Ja, häftig. Vad häftigt bergslugga. Pyramiden. Ett systerberg till städen i Dalarna. Viden då, vilken grej. Härligt. Håller man sig vaken när man passerar. Och så är det lite ström också. Det var också lite brötigare terrängmässigt. Mer sten och återkommande. Sanka områden. Dryg kilometer kvar till passpunkten. Riskar i lite också. Jag vet inte om det är vinden som tycks ihop i passet eller om väder som tillstår. Det skulle bli lite låsigt. Då så har vi pikat här. Då ser molnet ut på andra sidan. Vi kommer fram sen till, man kan se Pitjaure. Sjön som ligger på andra sidan. Berget från Salta luktar fjällstationssätt. Så att då är stationen inom någon form av räckhåll. 15 kilometer kvar. Jag ska gå några kilometer ner längs sjön idag. Tänkte jag. Slå läge. Ja, viden möter även på den här sidan av berget när man kommer ner en bit. Biten är ganska hög, men än så länge mindre kortare partier. Det var lite sankt så att, men, ja, det är bara kanna på. Tältade vi här med hela familjen 2017-18. Så var det ett tag sedan. Men vid det här vattenfallet, jag badade där också. Eller så är det efterhandskonstruktion.
Jag minns en väldigt fin tältplats på en gång. Men rätt nära fallet. Att det lät lite mycket. Men vad är man lite för bra bild då? Jag går och kollar. Det var nog på andra sidan. I så fall får jag vara där idag ändå. Jag går på. Upp ett 4-mannatält ska vi få upp ett 1-mannatält. Kanske inte var lika kinkig då i och för sig. Ja, det är lite mer. Ja, det blev en innemiddag idag. Det är lite ruskväder ute. Jag har hämtat fyllt vattenflaskan och hämtat 2 liter vatten. Så att jag i den bästa världen inte ska behöva gå ut så mycket mer. Så att nu blir det lax och pasta och en kopp kaffe. Jag är riktigt hungrig faktiskt. Inte alltid jag blir det, men ja, 6:15. Det är ju så långt marscherat idag, en dryg mil tror jag. Men ja, det är knixig terräng och sådär. Jag hade lite uppkoppling här i passet, så det såg ut som att det skulle vara uppehåll imorgon på förmiddagen. Det underlättar lite grann, om inte alltid. Jättebra. Det så fina fisken till det. Perfekt att värma fötterna med också. Väldigt, väldigt gott. Lite varm mat. Lite varm dryck också. Det blir lite ruggigt. När det regnar så är det alltid fuktigt. Men nu börjar hon upp sig. Ja, sista tältmorgonen på den här turen. Sen är det en natt på fjällstationen. En natt på tåg för att komma hem till människobyn. Men det börjar dra ihop sig för campingpartiet i alla fall. Så jag kan väl utvärdera lite. Jag har 8 kilometer kvar nu in till Saltoluta fjällstation. Ja, nej men ja, den här turen då. Det snälla Sarek följde platt. Nej, det var lite kortare. Alltså 90 kilometer totalt mot vad jag brukar turerna komma upp i veckoturen här 12-13 mil sådär, så lite kortare. Inga problematiska val att tala om. Jag tror inte att de är det under normalt vattenstånd heller, de här vaden, utan det är rätt snälla vad om man väljer de här vägen in och ut. Jättefin topptur. Den var väl möjligen snäppet tuffare än jag trodde. Det är inte mycket kvar. Max 200 meter. Fast jag tror alltid man ska räkna med det. Men de här när man får ta ut sin egen led och gå över blockterräng och sådär. Det är tuffa. Tycker jag. För mig. Nej, men sen anmarschen och utmarschen var ju lite mer äventyrliga. Lite mer vildmarkspräglade än. Annars brukar jag, eller har de turerna jag gått, så ja, i princip alla har jag gått in på Padjelantaleden eller Kungsleden egentligen en liten bit, och sen vältrampade stigar, oavsett om jag gått till Pårek, Kvikkjokk, Pårek eller kommit från Akka-hållet, så har jag gått Padjelantaleden kanske nästan en dagsetapp och vikit av i båda ändarna. Den här gången så blev vi både inmarschen när jag vek av och började vandra ledlöst efter bara 4-5 kilometer, och utmarschen här när jag
bara kommer gå sista kilometerna på trampad stig ner mot Saltolunden. Då blev det lite mer vildmarkskänsla. Så att, det är verkligen på gott och ont. Eller mest på gott skulle jag säga. Det är trevligt, det är därför man är ute och går i just Sarek, att man vill åt vildmarkskänsla, skulle jag säga. Det är lite otämliga, otrampade. Nu är det stigar och sådär, så jag ska inte förhäva sig. Men det är klart, man ska ta in det i beräkningen att då går kilometerna lite, det tar lite längre tid. Andra kvalitet, ja, vandrar ner genom Rotesvag är ju storslaget, verkligen. Där är det lite vältrampat. Sen vika av längs de här turkosa sjöarna var ju jättefint. Fantastiskt där mellan två mäktiga massiv, Sarek-Tjocko-massivet och Äppar-massivet. Och sen att se de här stora turkosa, verkligen glaciärsjöarna breda ut sig. Har man turen då, som jag hade i alla fall på kvällen där, och fånga dem i rätt ljus. Det är ett dramatiskt och vackert skådespel som verkligen är värt en liten vända. Så jättekul att få se det. Den här slätten också på andra sidan det här berget. Ja, det får gå att läsa på om man kallar det Rogenborgen här också. Men det är så jag har tänkt på det. Nästan. Jag visste inte att den fanns där. Den kändes väldigt utsträckt, mäktig. Det var lite, man kände sig ganska liten när man satt där ute. Så det var också en intressant upplevelse. En fin plats. Ja, sen Pitjaur. Jag var uppe här i morse 5:00. Dimslöjen över sjön. Den är också... Den kan man ju nå genom en dagsutflykt från Saltlunden station. En väldigt fin, avlång, smal sjö mellan berg. Superfin. Mellan Luleåkyrka och bergssidan som jag sitter på. Och vattenfallet också. Nu har jag bakgrundssol här. Också tjusigt. Det är många fina kvaliteter. Men vi ser fram emot lite kött. Och en dusch. Och kanske ett glas husets röda. We got time on our side. We're in a state of home. I need you on my fire. I want you to know that every time you're away, I long for you so much I can find my way. We got everything here, at least to stay alive. And the time that we share makes it all right. Lättgången, en fjällhed på väg ner från vatten mot fallet mot sjön. Sen kan vi gå längs Playa del Pitjaur. And I saw you walking the line, and the truth may come as a surprise that with you I feel alive. You'll be the last one I think about. We got time on our side. Om det är lite överraskningsregn där som inte skulle komma förrän någon timme. Så kan det vara. Kul, det händer något. I want you to know that every time you're away, I long for you so much I can find my way. And I saw you walking the line, and the truth may come as a surprise that with you Ja, de har kommit ner i Fjällbjörksskogen här. Har ett par kilometer kvar bara till fjällstationen. Jättefin nedstigning när man kommer över berget från Pitjaur. Nu kommer det lite förtida regnskurar här. Vilken fin regnbåge, så att allt. Det var ju fint, men ja, jag tror jag tar och passar på innan det riktiga regnet kommer och tacka för mig. Det blev ju en jättefin tur här. Lite extra allt. Som vanligt när man går in i Sarek
Och jag vet inte hur snäll den blev. Lite kortare än vanligt i alla fall. Och lite färre tuffa vad. Men andra utmaningar och upplevelser. Man ska alltid ha respekt för. Inte minst Sareks nationalpark, men även fjällvärlden. Undvika att gå ensam och se till att ha torra varma grejer och sådär. Så att, ja, ta hand om er och rädda om er, inte minst om ni ger er ut i vildmarken. Kul att ni vill hänga med på den här turen. Ha det bra, så ses vi. Hej! Hey darling, can I tell you what's been on my mind? Sick and tired of the 9 to 5 in the city life. Hey darling, we could get out of town, see the beautiful world around, wanna see it now.